Ja, just det. Vår kortege. Fyrkortege. Ja, det är motorcykelloppet, det är vår kortege. 2014. Vårmarken. Yeah.
Kolla. Ja, fin då. Den var fin. Vad fin och fluffig. Vad fin och fluffig. Fluffig är det mera på mig. Ja, men lite rock'n'roll. Berätta. Det är för dåligt med musik. Nu kommer lite musik. Nej.
Hela 2014.